Hej Billy! Gunga då. Visa moster hur du gungar. Ja! Världens bästa älg. Utan händer? Kan du gunga utan händerna? Kan du vinka då? Hej moster Karin och Rompa. Är du färdig? Ja, ska du gunga mera? Bra! Åh, vad du gungar bra med benen. Vinka till moster Karin. Hej moster Karin, vi ses snart.